Tjenare, tjenare! Unboxing, unboxing! Ett paket som kommer från 24.se. Men jag beställde det på cdon.se. Men det levererades då av 24.se. Ja, cdon har ju blivit typ som Amazon. En handelsportal för andra företag. Så då blir det ju så. Och, ja, ett batteri till en PlayStation 3-handkontroll. Ja, ska vi se vad vi har fått här nu då. Ja, så här ser det ut. Ligger i en plastpåse som för övrigt inte ens räcker till den här. Så den här var väl totalt onödig. Usch, den var till plastskatt. Helt i onödan. Usch och fy. Ja, i alla fall. Det står ju för 4 PS3 Wireless Controller Battery. 119 kronor. Ska vi ta och öppna den här så det blir en riktig unboxing också. Det ligger som ett papper här också. Manual, säkerhetsföreskrifter. Ja. Och sen är det ju faktiskt en USB-kabel för att kunna ladda handkontrollen också. Det var ju faktiskt imponerande att de skickade med. Förvisso inte så lång, men faktiskt förvånansvärt mjuk. Den var inte så här jättehård och plastig som kablar brukar vara när de är billigare, men ja, ganska okej tycker jag faktiskt. Fast den var väldigt kort. Och sen har vi då batteriet. Så vi ser hur det ser ut då. NOPS3 Importer 24 SC Sverige AB Box 829391 28 Kalmar Sweden www.24.se Exporter Chenchen Jingia Power Supply CEO LTD Tongfuya Industrialzon Hangcheng Street Buan District Chechen China. Ja, något sånt. Svårt att läsa sånt där, men ja. Och det står att det är på 3,7 volt och 1800 milliampere. Nja. Kan det verkligen vara det på det här? Jag tycker det redan nu känns lite buligt uppe på så här. Oroväckande. Ja, det var det billigaste batteriet jag hittat i en PlayStation 3 handkontroll. Och sen märkte jag ju det att den här handkontrollen när jag skulle ladda den var stendöd. Det gick inte att ladda den liksom. Och sen så skulle jag ju leta efter batterier, men då fick jag ju fram, ja, jag hittade ju ett batteri och beställde, och så skulle jag kolla hur man bytte batteriet och sådär, hur det såg ut. Och ja, det jag fick fram var ju att det finns ett litet hål här. Det var svårt att se det i bild, men där ska man trycka in en knappnål typ. Ja, någonting väldigt tunt i alla fall. För att nollställa handkontrollen. Sen funkar den att ladda. Men å andra sidan, original sitter det 300 mAh. Det här påstås vara 1800 mAh. Skulle det vara det, då får jag en hysterisk batteritid på det här. Den här handkontrollen. För jag menar 300 mAh och 1800 mAh. Viss skillnad. Men, ja, det märks väl. Jag ska väl ta och byta det här batteriet sen också. Får vi se om det blir någon video med det också framöver. Så det blir lika bra att byta när jag ändå har köpt det. Så får jag väl se om det funkar bättre. Och att det tar lång tid att ladda och man slipper ladda så ofta. Det är inte så ofta jag använder min PS3 eftersom jag har både en PS4 och en Xbox Series X. Men någon gång ibland så händer det i alla fall. Och då kan det vara kul att handkontrollen funkar som den ska. Ja, det var väl egentligen allt för den här gången.
Kul att ni tittar och ha nu en riktigt, riktigt bra dag eller en riktigt, riktigt bra kväll. Och varmt välkomna tillbaka. Hej då!